Tjena, det är jag, Anthony, tillbaka med en ny video. Idag ska vi gå igenom lite FIFA 23 Ultimate Teamkort. Det blev ju en liten leak, jag vet inte riktigt hur, men EA chabla till det lite på något sätt. Så massa personer tydligen kom typ in på FIFA 23 en månad innan spelet ens kommer ut. Så på något sätt har de kommit in i spelet och kunna sätta massa footkort redan. Och så har de likat alla ratings, eller på jättemånga kort i alla fall. Så jag har kollat runt lite och samlat ihop mig några kort som jag tänkte kolla på idag, som har liksom stod ut lite. Vissa är nya spelare till nya lag, vissa har fått ganska stora uppgraderingar, vissa är ganska kända spelare, vissa är lite spelare som har fått en ganska stor uppgradering som kan vara riktigt bra i början av spelet. Några riktigt bra kort i alla fall kommer vi titta på, som kommer vara bra i början av spelet. Vissa kommer säkert vara svindyra i början av spelet, men jag tycker ändå de är ganska intressanta kort som jag har fått tag och sett i alla fall och kollat på. Och jag tänkte visa dem i denna video. Det är ju dock, spelet är ju inte ute, så det är ju inte 110% säker att korten kommer se ut så här. Men jag skulle säga ändå med typ 97% chans att korten kommer se ut så här. Men man vet ju aldrig exakt, de kan väl göra någon ändring hit och dit. Men alltså enligt mig så har jag i alla fall hittat lite säkra källor på Twitter där man har sett hur vissa kort ser ut. Jag tänkte vi går igenom några av de här korten nu i början. FIFA 23 kommer ju ändå ut den här månaden. Jag tror det är den 27 september kan man få spela om man köper den dyra varianten. Jag vet inte. Sen kanske man finns här early access, brukar det alltid finnas. Då kan man säkert spela några dagar tidigare. Och så kanske typ 24 september eller någonting, jag är inte helt säker. Men då är nog kanske första gången man kan spela FIFA. Så det kommer ju bli kul. Kommer göra massa videos på såklart. Men under tiden får vi kolla på lite footkort och tänka lite hur vi ska kunna laborera med våra lag i början av spelet. Men vi går direkt in i första kortet då. Första spelaren jag tänkte kolla på var ju då nya spelaren till Real Madrid. Vad köpte man för? Nästan 1 miljard kronor. Tchouameni, tror jag man uttalar det i alla fall. Kommer ju då såklart från Monaco till Real Madrid. Har fått en rejäl uppgradering och ser ju riktigt fin ut i början av spelet i alla fall, får man ju säga. Det får man helt klart tycka. I början av spelet så skulle han kunna vara riktigt bra. 70 pace, helt okej. Bra försvar, ändå 82 i fysik, ändå 82 overall. Ser ut att det var ett riktigt bra kort i början av spelet. Skulle han kunna få lite upgrade såklart, kommer ju bli ännu bättre. Men i början av spelet kan han ju vara bra. Säkert lite dyr eftersom det ändå är liksom en ny spelare till en ny liga till Real Madrid. Så han kan kosta en del, men det brukar ju inte vara så himla svårt att få ihop lite coins i början av spelet faktiskt. I alla fall om det är liknande från förra år. Men där är det första spelet, vi går över till nästa spel. Vi kommer gå igenom ganska många kort, kanske upp 10 kort i videon, så vi hoppar vidare direkt. Nästa spelare är en mittback i Roma. Ibanez har fått en rejäl uppgradering, eller egentligen inte, jag tror han var 77 overall förra spelet eller något sånt där. Men han har blivit uppgraderad 79 i alla fall. Men pace, kolla, 84 i pace har han nu, 82 i försvar, 81 i fysik. Det ser ju faktiskt riktigt bra ut för att vara en mittback, och han kommer nog vara bra ett bra tag framöver. 49 passningar, 56 dribblingar är väl inte det absolut bästa, men det får man väl ta ändå. Ändå 84 i pace på en mittback, ser riktigt bra ut. Det är i alla fall en spelare som jag har mina ögon på i början av spelet, och möjligtvis kommer kanske bygga ihop någon slags Serie A squad i början av spelet. Ibanez i Roma i alla fall tycker jag ser väldigt intressant ut. Vi fortsätter med mittbackar i Serie A, och det är Tomori som var bra förra året, men nu har han då blivit ännu bättre. Tomori blev uppgraderad 84 overall, 86 i pace, 86 i defending, 81 i fysiken. Han ser helt otrolig ut. Kommer nog kosta väldigt mycket i början av spelet. Han är ändå från England. De brukar ju alltid vara lite dyrare dem. Och om man köper han i början av spelet så kommer man säkert kunna använda han i månader framöver, skulle jag säkert kunna tro. För han ser grym ut faktiskt. Tomori fått en rejäl uppgradering. 86 i pace på mittbacket. Man tänker ju på han och Ibanez mittbackspar. Alltså det kommer ju vara hur stabilt ut som helst i början av spelet i alla fall.
Det är i alla fall någon liten tanke jag har i alla fall. Det kan bli riktigt bra. Ni får gärna kommentera också vilket kort ni ser mest fram emot. Är det någonting jag visar i denna video som ni tycker om? Eller har ni också sett något annat kort på någonstans som ni tycker ser riktigt intressant ut? Eller har ni något annat favoritkort? Det är bara att kommentera i alla fall någon spelare som ni vill använda i början av FIFA 23. Nästa spelare, Lucas Paqueta, som blev klar för West Ham. Går från Lyon till West Ham och köpte han för 60 miljoner pund, typ. Och han kommer vara 82 overall i nästa FIFA. Alltså, ser ju ändå ganska intressant ut. Kommer nog vara bra i början, men efter typ första veckan så kanske han inte är så himla bra ut. Men det är ändå en ny spelare, ny liga. Trodde att han skulle vara lite bättre, men ser ganska allround ut. Får han lite liksom en liten inform på den här grabben, så kommer han ju vara väldigt bra. Liksom en inform, öka upp fysiken, lite försvar, lite skott, lite passning, då skulle han kunna bli hur bra som helst. Men i början ser han lite intressant ut i alla fall. Ganska bra. Vi går in på ännu en Real Madrid-spelare. Vinicius Junior har fått en rejäl uppgradering eftersom han var otroligt bra förra året. 86 har han gått upp till 95 i pace, 90 i dribblingar, 79 i skottet. Han hade ju en riktigt bra säsong förra säsongen, och man får ju bara säga att det är välförtjänt en uppgradering. 86 overall kommer nog vara fruktansvärt dyr i början av spelet, men har man pengarna så skulle jag nog säga att det är värt att köpa han. 86 overall ser väldigt, väldigt bra ut. Vi slänger in ännu en Real Madrid-spelare. Jag har några stycken sådana jag ska visa idag, men det är Rüdiger som har gått från Chelsea till Real Madrid, och han har också fått en liten uppgradering. 87 overall, 82 i pace, 86 i försvar, 85 i fysik, och sen också en 71 i passning, får man ju inte underskatta där inte. Ser ju riktigt bra ut, Rüdiger alltså, i Real Madrid. Han kommer nog också vara en dyr spelare, men också där ser ju fruktansvärt bra ut. Köper man han så kommer han ju vara bra i flera veckor, flera månader framöver. Kommer säkert kunna köpa han till jul, till nyår liksom. Så bra ser han ju ut att vara faktiskt. Så Rüdiger har fått en fin uppgradering och ser ju väldigt bra ut i år. Saint-Maximin är ju en klassisk FIFA-spelare nu för tiden. 81 overall har han fått. Han är ju fortsatt riktigt bra ut. Han har ju snabbheten och han har dribblingarna. Det är ungefär det han har, men det räcker ganska långt i början av spelet. Han ser riktigt glad ut på sitt kort i alla fall. Han ser också riktigt bra ut. Kommer såklart vara extremt över, eller riktigt dyr, för han spelar Premier League. Är från Frankrike, det är ganska klassiska länkar, allting det. Spelar i Newcastle nu, som har fått in lite cash kan man ju säga. Så de har köpt lite intressanta spelare i år också. Men Saint-Maximin kommer nog vara väldigt bra på FIFA 23 också. En spelare som jag hade gärna velat ha spelat med i början av spelet. Nkunku hade ju en monstersäsong förra året och har fått en rejäl uppgradering, får man säga. 88 i snabbhet, han är overall alltså 86, har fått en rejäl uppgradering. 88 i snabbheten, 88 i skott, 83 i passning, 88 i dribbling. Alltså det ser ju riktigt bra ut. Han är en striker, jag vet inte riktigt exakt vad det är för språk det står om här, men det är säkert franska kanske, någonting, jag vet inte också. Men han är en striker i alla fall, det här sett. Och 86 overall, 88 i pace, han ser väldigt bra ut. Och också en spelare som hade varit riktigt nice att ha i ens lag. Spelar man såklart håller ögonen på, men kommer nog vara hyggligt dyr, får man säga. Hyggligt dyr, med andra ord riktigt jäkla dyr. Men han spelar i Bundesliga, då brukar man vara lite billigare. Men vi får väl helt enkelt se. Det är i alla fall en spelare med en rejäl uppgradering och ser riktigt intressant ut till FIFA 23. Pellegrini är en av mina favoritspelare i början av FIFA. I alla fall förra året använde han, vet jag, och jag tyckte han var riktigt bra. Overall liksom 84 overall har han gått upp till. Han är liksom så himla jämn spelare, bra på det mesta. Han är ganska snabb, bra passning, bra dribbling, bra fysik, defense, kan skjuta snabb. Han har det mesta kan man ju säga. Och han skulle ge en riktigt bra länk till Ibanez som jag visade tidigare i videon.
Båda spelar ju i då Roma, så det skulle kunna vara en liten länk där man kan hålla på och försöka få ihop på i början av spelet. Skulle kunna vara riktigt intressant. Serie A hittills vad jag har sett ser ganska bra ut, så jag funderar på lite Serie A-lag i början, kanske. Har ni några tankar får ni gärna kommentera vad ni kör för starter squad. Nästa spelare är Ndika, mittbacken från Frankrike, spelar i Frankfurt i Bundesliga. Har ju också fått ett bra kort ändå. För att vara i början av spelet så ser det ju riktigt bra ut i alla fall. Kommer nog vara ganska billig skulle jag säga. Den där statsen är ju inte helt otroliga, men ändå bra liksom. 81 i pace, 81 i försvar. Kommer nog vara väldigt stabilt i början av spelet. Så det är också en sån lite så här budgetspelare som skulle kunna vara riktigt bra i början av spelet. Men Ndika har fått en fin uppgradering där, spelar i Bundesliga. Skulle kunna varit någonting. Det brukar alltid finnas såna så här billiga, riktigt bra spelare i de här ligorna. Bundesliga, Serie A, och sen finns det väl alltid någonting i La Liga också. Men Ndika, en riktigt fin mittback där också. Sista spelaren för idag är Valverde. Han har fått ett bra kort i år igen. Han hade ju ett riktigt bra kort på FIFA 22. FIFA 23 är det ingen skillnad. 84 overall, 87 i pace, och sen är han ju så där bra på allting. Han kan spela vart som helst nästan. Han skulle ha gjort det hur bra som helst. Bra fysik, bra försvar, bra dribbling, bra passning, kan skjuta och ändå 87 i pace. Hade ju varit en dröm mittfältare i början på FIFA 23. Valverde, jag vet inte vad han kostade förra året. Han var riktigt dyr vet i alla fall, så jag kommer ihåg att jag inte hade råd med han i alla fall. Men han är ju alltid riktigt bra de senaste åren och spelar ju i Real Madrid, så det blir alltid några extra tusen lappar på hand då. Men han är sista spelaren i denna video. Han ser riktigt bra ut och jag tror det är slutet på denna video. Så har ni tyckt om den får ni jättegärna tumma upp den. Subscribe om ni är nya här. Vi taggar igång till FIFA 23 som kommer ut om bara några veckor. Man är ju lite hypad, man vill ju se alla de här leaksen, alla nya korten. Det är alltid lika kul tycker jag att kolla på alla dessa nya kort, footkort, alla uppgraderingar som spelare har fått, alla nya spelare till nya lag, allt det där. Det är alltid lika kul tycker jag i alla fall. Ni får jättegärna lämna en tumme upp som sagt, kommentera någonting roligt. Det är allting för mig. Sen får jag väl bara vänta till FIFA kommer ut. Jag ska försöka få ut lite mer videos närmsta veckorna, får se vad vi kan hitta på. Annars får vi vänta till FIFA väl kommer ut. Men det är allting för mig. Så hej då.